orienterade kinder på något ställe här. Först har jag ett minusett. Kolla vad fint. Ändå här med en bålkissa den där. Vad coolt. Mm. Kolla. Man ser här och så är den där till. Ja, verkligen. Ja. Fint. Mm. Den var ju måste tvungen att bli fin med tvärt och så. Den verkar inte vara ett. Känner nog igen den här. Fin med tvär invändigt. Oj. Och på hörtorgsskraporna var tyvärr stängda så vi får nog ta det i på måndag. Alltså imorgon. Men nu ska vi gå och äta glass. Det är här. Jag vet. Jag vet om att det är här, ja. Bara avsluta videon så här. Väldigt fin med tvär så va. That's it. Ser vi också dörrmekaniken. Ska se. Nu ser den här. Titta. Låser den sig. Filma dörrmekaniken. Det är coolt. Nu ser vi. Upp ovanför hissen. Den är väldigt långsam. Eller hur? G. Ja. Nu åker vi neråt. Tvär och fint. Den är inte helt ny den här. Hej, nej. Nu åkte vi fel. Vi ska till noll. Ja. Kom. Noll. That's it.